Tjena alla länge då, välkomna till en video här på mitt kanal. Det här är det andra avsnittet av en game på äventyr. Och i det här avsnittet kommer ni alltså se dag 3 och dag 4 från vår resa till Italien. Och det blev ju lite konstigt här med alla dagarna och så, för vi tänkte ju att dag 3 skulle varit den första videon. Men så blev det ju inte. Så nu kommer ni alltså få börja med att se dag 3 och sen kommer vi gå över till dag 4. För dag 4 gjorde vi ett separat intro liksom, men det kommer vi då ta bort i den här videon. Ja, och eftersom det inte blir ett intro liksom. Det här är också efter vi har varit. Ja, precis, på den här vi spelar resan, in det här så efterhand. Därför är vi avhängd. Så jag hoppas ni gillar videon. Så då kör vi. Alltså snälla, så. Ja, tjena då, så var det tredje dagen här då. Och nu så äter vi frukost och Alperna eller det höga berget här bakom oss. Men då så ska vi åka till en annan stad och gå runt där lite. Och sen så ska vi åka till Val Gardena där vi ska bo. Så vi ses. Ja, då var vi framme i den här staden då. Och Fysen heter staden faktiskt. Så ja, nu ska vi gå runt och kolla lite här. Så vi ses. Vad har vi köpt egentligen? Typ en sallad till lunchen och sen cashewnötter eller något sånt. Ja, exakt. Det är gött faktiskt. Så nu ska vi äta lunch här snart då? Ja, precis. Har du sett vattnet? Ja, jag ser det här. Helt sjukt, alltså kolla vad blått det är. Alltså. Jätteljusblått. Jätteljusblått verkligen. Där nere kanske vi ska sitta någonstans. Inte på dem kanske. Kanske inte så trevligt. Och här, ja, det är liksom ljusblått vatten. Riktigt läckert. Läckert. Alla är ganska salty. Nej, men sluta då! Nej, men jag filmar ju på den där. Ja, då så är vi här vid en sjö eller en strand typ. Och vi ska äta matsäck, eller vi håller på att äta matsäck nu, eller vissa ätit klart. Och jag har badat också. Det var väldigt skönt i vattnet, men det var typ så här lera i vattnet som man nästan sjönk ner. Och så har vi det här läckra brödet också. Och det var typ så här lite pepperoni och så här oliver i, så det var väldigt gott och starkt. Nu tänkte jag visa en riktig läckerhet där som jag tror många av er som har spelat FIFA har sett. Men ni kanske inte vet hur man gör den i verkligheten. Så det är då El Tornado som den kallas. Och då är jag lite av en mästare på den i verkligheten. Här kan ni se några klipp från när jag gjorde El Tornado för någon vecka sedan. Riktigt läckert, men då gör man alltså så här. Man börjar med höger foten, sen vänstern och så kickar man upp den på höger igen. Så då gör jag den lite snabbare då. Och så drömmer man. Steg för steg. Okej, aha. Det här är första steget. Dun. Att man gör den där snurren. Och sen steg till är att man flickar upp den. Så där. Först höger, vänster, höger. Och sen kan man då skjuta eller bara fortsätta springa. Läckert va? Ja, det tycker jag de ska träna på. Tycker jag också. Känner för om det. Om de blir riktiga mästare på fotboll. Ja, men då går vi tillbaka. Då drar vi till Italien då. Video.
allt jävla buskarna man ska filma. Trodde rätt, jag kom här inne från skåpet. Men då så var vi här i Italien då. Och vi är på, eller där vi ska bo nu i en vecka. Och här sover då jag och Gunnar faktiskt. Väldigt kul. Och där så filmar vi inte så mycket mer den dagen. Men vi tänkte ju liksom, och vi gjorde ett intro till dag 4. Men det blev ju inte riktigt så. För vi skulle ju, vi bestämde oss för bara göra 2 dagar, den första videon. Men det blev lite förvirrande, men jag hoppas att ni förstår. Så ni får ni se dag 4. Och just nu är vi i Italien. Och om ni inte har kollat på det förra avsnittet kan ni få se det här uppe. Och ja, vi ska i alla fall åka en buss nu. Och sen så ska vi vandra i Sverige, eller i Alperna är vi här nu för att vandra. Så ja, det ska bli kul. Så vi ses. Tjena! Bon appétit! Bon appétit! Ja, här kan man säga. Kan man verkligen säga. Det är alltså ännu högre berg där borta. Ja, verkligen alltså. Så då börjar vi, ja, new follower. Det är många new followers nu. Kan man säga. Det är kul alltså. Smör till pastan också alltså. Himla läcker. Ska du ha smör här och så lite parmesanost här också. Du får säga betyget efter att du ätit upp den. Ja, då så har vi ätit klart maten och vi ska äta efterrätt nu. Vad gav du maten för poäng då? Ja, en 10 skulle jag ge. Ja, jag också en 10. Det var väldigt gott tycker jag. Det var läckert med smöret och parmesanosten också tycker jag. Ja. Och nu så är det då dags för efterrätten, så vi tar väl en tugga var här och så ska vi se vad vi ger den för betyg. Det är en äppelkaka. Väldigt stora skedar här. Väldigt stora, äppelkaka. Man kan nästan redan säga att det är toppbetyg alltså. Jag tycker också att den var god faktiskt. Ja, och vi tog inte ens någon grädde där. Det blir nog ännu läckare om man lägger till lite grädde också. Jag tog lite grädde där, men inte alls mycket. Ja, ja. Ja, men vi återkommer då med betyg efter rätten. Ja, då så var vi klara med efterrätten. Och ja, då var det dags för betygssättning. Och jag tar nog en 10 på den också faktiskt. Ja, alltså jag ställer mig här då. Jag tycker också det var en 10 faktiskt. Det var, alltså pastan var lite godare faktiskt måste jag säga. Men det var inget att klaga på äppelkaka. Vi ses väl hemma hos oss sen. Exakt, så ska vi visa er runt lite. Och så kanske vi ska gymma också, vad Ingmar sjunger på, om vi orkar det. Så vi får se. Ja, men vi ses. Vi ses. Väldigt trött. Vi ska i alla fall gå till liften och liften stänger klockan
sex här och klockan är 5:30 nu. Och jag vet inte om vi kommer hinna riktigt. Och om vi inte hinner då behöver vi gå tillbaks helt. Och då är det väldigt jobbigt. Så det är lite... lite stressigt läge. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra liksom. Men vi går på här nu. Kommer en bil här. Här var någon som dissar. Rickard försöker lyfta fram henne. Den här bilen bara dissar helt alltså. Vi hör av oss sen om det... Exakt, vi hör av oss hur det blir liksom. Antingen hinner vi med liften eller så blir det buss då. Nej, dramatiskt här nu. Rickard stannar bussen. Vi hämtar honom, vänta. Jäkla dramatiskt det här skulle bli, Ringmar. Rickard bara springer där borta alltså. För att hämta Anna. Anna kommer ju dampa. Bara, måste jag springa här nu? Vart har vi på oss här nu? De måste komma på 5 minuter. Ja, de måste komma på 5 minuter. Då har vi chans att hinna alltså. Annars ser det mörkt ut. Ska vi åka upp? Okej. Vi får åka. Ja. Ja, klockan är ju då 17:50 här som ni kan se, så det är 10 minuter tills det stänger. Så det är lite tvek om, ja, om det är ganska solklart att de kommer ju inte hinna liksom. Vi lär ju hinna. Nej, nu blev vi avskickade från bussen här alltså. Ja. Satan, jag menar, han kunde inte åka längre här tror jag. Det är för smal väg liksom. Ja, nu är det bara precis upp här, ja. Jag drar rygglöken i ett faktum. Ja, nu joggar vi då. Så jobbigt. Herregud vad jobbigt alltså. Konditionen är inte riktigt på topp här alltså, känner man ju. Nu är det inte många meter kvar. Fem minuter på oss alltså. Klockan är 57 nu. Vi ser målet. Kom igen nu, 2 minuter på oss. Jag tror Rickard kommer säga till dem där att vänta in oss. Jag hoppas han lyckas med det. Jag får 50. Ja. Ja. Ja, ingen kommer fatta vad det är. Det är jäkla flåsande ni får lyssna på nu. Kanske inte så kul. Kolla, här har vi målet. Liften ligger precis här bakom. Ja, ja, vi har en. Här är det dig. Håller ni det? Okej, ni åker på sen på hotellrummet då, nej. Ja, vi går in i den här då. Ja, vi klarar det. Är det där ibland det lökigaste jag gjort? Vi var de sista. Sista som... Vi var de sista som kom på oss när vi rånade. Det är bara vi här och där står Rickard och väntar på Anna och Karl också. Så, kolla här vi sitter nu. Kolla vad... Oj vad fint alltså. Kolla vad långt ner det är. Shit. Det är 18:01. Ja, han var verkligen precis alltså. De skulle nog precis stänga, men så såg man Rickard kom. Det var bra att han sprang i förväg. Ja. Så vi har sprungit och gått mycket. 69 våningar. Ja, 13,2 kilometer. Ja. Det är så hårt ut som det. Jag är helt varm i hela ansiktet. Ja, jag är helt slut alltså. Träningsverk imorgon. Men... ja, lugnt alltså. Men det var det värt ändå på något sätt. Liksom bra när man har gjort det här. Verkligen alltså. De säger att de sitter i liften och att vi ska vänta på dem. Så de hamnar ju också alltså. Succén verkligen. Ja, succé. Då så har vi i alla fall kommit till liften och de kom också med liften. Anna, Arben och Karl. Eller Anna, Rickard och Karl. Och alla vi är väldigt svettiga nu här för vi har sprungit. Men ja, jag tycker det var bra krigat av oss i alla fall. Nu ska vi på en buss här och sen ska vi åka hem. Så vi ses när vi är hemma. Ja, det ser väl inte så jättegott ut egentligen. Nej. Ja, nu så har vi kommit hem här och nu så ska vi äta middag. Så här ser maten ut. Men det var väl i alla fall outrot för den här dagen. Och jag tror vi bara kommer filma mer imorgon. Vi ses imorgon i alla fall. Nej, vi kommer faktiskt inte få ses imorgon. Vi bestämde oss för att avsluta den här videon nu. Så ni kommer få se mig i en annan video. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Glöm inte att likea, prenumerera om ni prenumererar, slå på notisklockan, dela, lämna en liten fin kommentar där nere att jag ska läsa och likea och fortsätta på då. Så ses vi i nästa video. Så, tja då!